ta centralt sen, ruta 2, hjälp på 4. Håll bollen!
Ville! Så ja! Håll bollen! Kom, ta inte!
Fortsätt så!
bort med pappen sen. Alltså i spelet. Pappe! Ditt plats på Oskar sen. Vi är inte längre! Gå in på ett bara!
Dra ner Jeppe! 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 Våga driv och ta en distansskott! Våga, våga! Jag kollar där, var Jag tror det var 8. Vi får det. Vi får nummer 8. Är du med oss där? Jag löser dem bättre. Måste det vara kort? Var det? Ja, just det. Det är vissa andra som gjorde mål. Fortsätt jobba upp med surret!
Håll igång! Håll igång! Håll igång! Håll igång! Håll igång! Thank you.
Maxi här uppe. Bakom Erik! Hej! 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 H
Fabbe, tillbaka! 11, 11, 11! Erik bakom, bakom! Jag ska se. Dobra. Hej, hej. Hallå.
Flytta fram! Ta bort bollen här nere från, flytta fram! Linjen! Linjen! Hallå! Fall ut! Nu ska vi sätta igång den! Kolla vad de tar vägen! Nu! Med! Fotboll är inte så jävla svårt! Jesper! Vänd nu! Jesper! Bra Mustafa! Icke! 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 Bakom på Maxi!